hoppas allt är superduper med er. Jag är ute i skogen. Och det är för att min kompis bor i skogen. Min babe Jasse bor i skogen. Ni fattar inte vem hon bor granne med. Hon bor granne med Mikael Persbrandt. Det är nog galnaste ever. Jag såg hans hus. Stort som fan. Vitt. Eller är det vitt, Jasse? Ja, hans hus är vitt. Det ligger där borta i alla fall. Så en liten gång där, så man ser inte riktigt falla träden iväg. Men det är fett coolt i alla fall. Och Jasse, hon bor ute typ i Nynäshamn. Som ligger väldigt långt utanför Stockholm. Och vet ni vad jag ska göra idag? Jag ska rida, för Jasse, hon är babe. Hon bara, kom hit där jag bor och du kan prova att rida. Jag bara, okej, jag kan testa att rida i en vlogg. Och det är faktiskt jättemånga som frågar såhär, Manna, kan inte du rida i en vlogg? Eller typ såhär en video. Så jag bara, varför inte? Jasse har, hur många hästar har du, Jasse? En egen, tre som har sina hästar här. Oh my god! Vad heter de? Allihopa, allesammans? Ture. Åh gud, jag ska rida på Ture. P3. Mm. Finns det en till häst? Åh gud, det är en till häst! Oh my god! Så coolt. Det känns så konstigt. Tänk att Jasse bor här varje dag liksom. Så det känns så konstigt. Du är den enda liksom vän jag som bor på en bondgård. Eller jag vet inte vad jag ska säga. Du bor på land. Är det här inte en bondgård? Jag bara, jo, nej, jag ska. Nej, men alltså det går superkul. Alltså jag tycker det är supermysigt här. Så jag bara, varför inte? Let's do this. Ingen lada. Nej, det har hon inte. Men nästa att det är kaninis här i alla fall. Kolla vilka sötnosar. Jaha, nu kommer de gå ifrån mig. Kolla vilka sötisar. Kolla, hej. Kolla hur söt du är. Åh, du sniffar på min kamera. Hallå, jag är blyg. Hoppa iväg. Okej. Okay. Kolla, Jesse går och hämtar hästarna där borta. Så coolt! Ah! Ah, vad coolt! Är det här Saturnus? Yes. Hej Saturnus! Vad gullig du är. Vilka stora ögon. Jag har aldrig varit så här nära en häst i mitt liv. Jag är typ vettskrämd. Åh gud! Ah, vad gullig! Kolla! Hej! Smile! Nej, okej. Okay. Vill du med på selfie? Det är så här, oh my god, ska du upp mig? Sluta! Jag är inte rädd. Jag kan flyga. Så gullig! Kolla vad söt! Känner han av om man är rädd? Det kan de göra. Åh nej! Hur då? Fan. Jag är körd. Kolla vilka leriga tassar han har. Eller vad heter sån här? Hovar. Hovar. Just det. Har du några så här ord man kanske borde kunna om man ska göra sånt här med rida på hästar och sånt? För någon som aldrig ridit förut. Ordlistan. Mocka har en. Mocka betyder... Ta bort bajs. Ta bort bajs. Det är mysigt. Ta bort bajs. Städa. Städa. Ja, sen då? Vilka fanns det mer? Mule. Mule, vad gullig. Åh, vad söt du är. Alltså, så söt. Så stora ögonen har. Hur stor är Saturnus? 1,78. Åh. Ungefär. Jag är ändå 71. Jag bara, fan. Och då mäter vi ju härifrån. Aha, okej. Okay. Där. Åh, vad söt. Hur gammal är Saturnus? 18. Vi är lika gamla typ. Ja. Oh, vi föddes samtidigt! Åh, oh, vilken dag fyller år då? 19 maj. Säg 19 maj, 19 maj. Det är precis fått honom. Vad heter det när man borstar? Ryktar. Ryktar? Ryktar. Okej. Varför ska man borsta dem för? För att de inte ska få skavsår. Okej. Ska man göra så här? Jasse. Sen så är det gör man så här. Gör man igenom. Ta i. Men det kanske får ont. Nej, jag tar inte ont. Kolla vad ont han får. Skojar, men jag vet inte. Mm. Nej men gud. Okej, okay. Så borstar du så här. Säg vart jag ska borsta. Jaha, okej. Okay. Ja, halsen och så ner. Här. Så. Ta i. Ta i. Shit, oj förlåt. Men det känns som att, tänk om den blir sur och typ så här får lust att sparka mig. Nej. Då är jag körd. Nej. Kolla, åh oh, gud. Är det för att det blåser? Alltså vet du, nu när jag borstade så såg jag, kolla vilka jäkla quads. Ser ni?
Ser ut som han har gymmat liksom. Större än mina små ben. Han är verkligen fin. Det är så coolt. Jag har aldrig gjort något sådär liknande känner mig typ. Mycket syns. Han vill inte kolla på mig, han gillar inte mig. Kolla på mig! Kolla på mig! Drar. Varför gör man det där då? Att borsta är lite finare. Jag tyckte den var redan fint borsta. Kolla, han är supernöjd. Saturnus bara njuter liksom. Oj då, nu får han lust att gå. Kolla, han gillar inte när det gör sådär. Jag skojar. Just det, jag lärde mig borsta till slut, bara så ni vet. Jaha, tycker han att du är långsam nu? Det är därför han kan inte stå still längre. Jag ser för långsam. Nej, det är jag som är kameran där bak som är långsam. Just det här är en tävlingshäst också. Jasse berättade nyss om att det var en tävlingshäst. Ja. Som har tävlat på internationell nivå. Gammal. Jättecoolt. Gammal tävlingshäst. Så coolt. Nu är det nu är min tur. Okej. Okay. Så man gjorde så. Ja, och så borsta. Okej. Okay. Och nu typ filmar jag inte. Ja, jo men det gör. Så. Åh oh, jäklar, den blev ju extra mjuk ju. Jag älskar hans ben, de är så fina. Oj! Attans! Okej, okay, så. Så under magen. Men gud. Så. Här. Så. Okej. Okay. Shit. Så nu är jag klar, snälla dig grejer. Så. Yeah. Oj, man ser ju verkligen vart man ser. Åh, oh, vad coolt. Och den här var uppåt. Nej, det var det inte. Neråt. Jag tycker såhär, allt är bara... Det där var så. Så noga behöver det vara. Jag är noggrann av det, bara nu. Nu ska jag borsta till. Oj, nej, men det var ju jättetrassligt. Det är bara bra. Nej, han kanske får ont, stackaren. Men ni har fått ont. Åh, oh, gud. Oj, oj. Det är fan riktigt hår. What the fuck? Oj, förlåt. Blev det fint? Gör ont så säger han till. Hur? Kom han sparka mig någonting? Vad menar du med det? Sluta. Nej, han kanske flyttar på sig. Det är ingen fara. Varsågod. Se. Ja, vad fin nu. Mm. Jävlar, vad fin han blev. Okej, okay. Så gör jag sådär. Du håller på med ena och sen andra borsar. Okej. Okay. Men nu är jag liksom här bak. Du ska just därför du ska stå åt det här, eller? Jaha, för att han ska smaka på mig. Så. Han sparkas inte. Men... men gud, det kommer ju ont lilla stackaren. Men nej. Har vi ingen så här... Han är bara uttråkad. Jaha, okej. Okay. Förlåt. Har vi ingen så här balsamspray eller något? Vad händer här nästa? Katta hårna. Men gud, det där ser fett läskigt ut. Mm. Inte det där hans fötter? Jo. Får inte han ont om du fucking rispar den med den där grejen? Du ska inte rispa där. För du tar ju runt, liksom nageln. Som att du tar bort smuts under nageln. Jaha, okej. Okay. Ska jag klätta? Åh gud. Nej, men... Oh my god. Nej, oh, jag gjorde det med mening också. Och så tar du den nere vid här. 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 Där. Ja, och så okay. Lyfter du upp. Och sen så. Nej. Nej, så. Så. Och sen så. Och så bara drar upp. Och så hela tiden neråt. Okej, neråt. Så bara. Ja, du kan ta i. Han är sur. Han känner ingenting. Jag gör inte. Så du bara tar bort all smuts. Ah! Okej. Okay. Och så tar du liksom runt. I kanterna här. Drar du. Åh oh, gud. Så. Okej, okay, Saturnus. I'm done. Så. Så. Bra. Åh oh, gud. Kolla på tungan. Legendariska tungan. Nu tog jag ner tungan igen. Varje gång han äter så bara får han för sig och typ drar ut tungan. Kolla. Hey. Så gullig. Nej. Nu går katten. Och tungan är kvar alltså. Kolla vad gullig. Och innan vi börjar, glöm inte att prenumerera och likea det här klippet. Så kör vi igång och kommentera något fint också. Så svarar jag. Okej, okay, så. Den foten först. Sen den foten. Okej, okay, här ska man hålla så. Nej, och, där uppe. Ja. Och sen måste du beredd att släppa när du... Och då kan du sätta den handen där. När du för över benet. Höger ben. Så då sätter du vänster där. Vänster fot i. Okay, och sen så trycker du så. Och så ett, två. Han kommer inte göra något. Nej, jag håller. Kan vi här? Ja. Ett, två, tre. Men så två. Okej, ett, två, tre. Brrr. Oj, superrädd. Här är vi foten. Ja, just det, är vi foten. Brrr. Stanna. Den är han bäst
när han får röra på sig så att han inte behöver stå still. Jag tycker det känns bra efter din mamma gav mig lektion. När jag först satte mig på hästen jag kände mig väldigt lost. Jag kände mig så här, shit, rör inte, jag kommer dö. Men nu känns det lite bättre. Jag är lite glad faktiskt. Jag tycker det är jättehärligt hur det känns i benen. Nej, men nej. Vad tycker du? Det ser bra ut. Okej, tur. Det sitter bra. Någonting jag bara förbättra. Nej, jag ska. Det sitter bra faktiskt. Okej, vad tur. Yes. Upp med händerna lite. Så. Och lillfinger. Vadå finger? Lillfinger. Utanför. Så. Bra. Som tur har jag Jasse som hjälper mig på traven så att säga. Hon håller i mig. Hon håller i hästen, det vill säga. Det har gått ganska långt nu och jag gillar den här vägen för att där borta, den är väldigt fin. Alltså där påminner mig om Gotland och jag gillar Gotland faktiskt. Tycker det är gulligt på Gotland. Ja, och jag är inte alls rädd. Jag känner mig väldigt bekväm här för att Jasse tar hand om mig väldigt bra. Och ja, why not liksom. Ja, faktiskt Ture. Vad hette han? Saturnus, men kallas Ture. Ja, nu kommer en bil. Hej då Mikael Persbrandt. Hej då Mikael Persbrandt som var värsta största tomten ever. Jag har verkligen försökt få ner den här mössan tänkte jag säga, men det går inte så bra för att jag har så stort huvud tyvärr. Ja, hjälmen. Jag bara mössan. Ni undrar varför jag hypar Mikael Persbrandt och det är för, jag menar bra anledningar här. Och det är faktiskt för att jag kollar väldigt mycket på Beck när jag var liten, alla Beck-filmer. Och det är liksom, det är en del av min barndom tänkte jag säga. Ni bara, vad är det för freak? Men det är sant, jag gick på TV4 hela tiden och jag kollade. Och vi har filmer hemma tror jag, för vi har alltid måste filmer hemma liksom. Så att det är därför jag hypar. Jag bara, fan vad coolt barndomen. Eller okej, jag vet inte hur gammal jag var. Men allt från typ 9 till nu liksom har jag kollat på alla Beck-grejer. Har du kollat på Beck, Jasse? Ja. Ja, ser du? Kolla vad fina när han har så fint gulligt band runt om. Du var duktig, Esten. Du var duktig. Du får 10 av 10. Jasse, du var också duktig. Tack. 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 Min bästa vänner och jag, Esten. Alltså jag tycker det här är så coolt, kolla på det här. Alltså gullig tunga, stå allt ute med tungan. Vet ni varför? Nej. Nej. Han sa. Oj. Den där tungan var så mjuk. Och stor. Den ligger stor som mitt ansikte. Den är så gullig. Men nu ska jag så här mocka lite bajs. Jag fattar inte vart är bajset någonstans. Jasse, vart är bajset? Vart är bajset? Ja. Jaha, jag ser. Alltså, jag tycker det ser ut som... Jag vet inte, det ser verkligen ut som... Det ser ut som bara en massa... jord och lera. Alltså, det luktar typ ingenting. Det luktar verkligen häst. Alltså, verkligen häst. Så att... Ja, det är inte så farligt, eller hur? Alltså, det är inte så farligt att mocka bajs. Jasses mamma drog till vid matbordet att... Jag så här, undrar, vad betyder mocka? Och då förklarade hon... Hur förklarade din mamma? Hon sa att mocka bajs var... Man gjorde det med händerna och jag bara gick på det så jag bara fy fan vad vidrig liksom, hon är handska eller vad är grejen? Och sen satt hon och skrattade åt mig, jag bara, vad taskiga! Vad har jag gjort? Jasse förstörde nyss mockalatte för mig. Ja, det fick en helt ny betydelse nu, det fick liksom bajslatte liksom. Jag kommer bara sitta och tänka på S-bajs varje gång, jag bara, ja en mockalatte. Fan vad ledsen jag blir. Jag kommer dricka mockalatte ändå. Det kommer du också, Jasse. Ja. Alltså det här var en jätterolig upplevelse. Jag vet inte, det var verkligen inte som jag typ tänkt mig. Det var här var mycket mer så här rofig. Alltså man kände sig så här lugn när man red. Alltså det var så här som att man var i sin egna lilla bubbla. Sin lilla, alltså lilla värld och det var frisk luft. Och man bara, vad skönt. Även fast det kanske inte så jättebra väder. Jag tycker bara det var så jätteskönt och jag är jätteglad att jag fick testa det faktiskt. Jag tänker avsluta den här videon nu. Och jag tack bästa Jasse som fick mig att rida för första gången i mitt liv. Någonting som jag verkligen aldrig gjort. Faktiskt. Och ja, hej då hästen. Du vill inte säga hej då eller? Visa mig rumpan, tack så mycket. Du kanske vill vara med istället. Hej. Vad söt, så ser en till häst där borta som ser. Oh, han bajsar. Åh nej, det var mysigt då. Hej då.